Så då har vi version 2 av hemmabygget, täckt gräs. Åh, vad fint. Det har regnat så att det skulle ut och klippt förut idag, men det skit sig. För det börjar regna. Så nu är allting blött. Så det är inte riktigt optimalt att klippa. Speciellt denna klipparna. Det går lite för tungt när det blir blött. Och så bara glider hjulen så driver de inte längre. Men så ser det ut i alla fall. Jag har pratat om det lite förut. Tror jag har gjort. Vi får se hur det funkar. Det var en ny låsning. Det är en gammal låsning. Det var en dörrlås från lastmaskinen förut. Men det böjde sig. Det är jävligt tungt det här. Så det var lite som behövs att lätta bakänden. Så det är ganska svårt att svänga. Man får svänga en bra bit innan. Och utnyttja att marken är lite ojämn för att få grepp på bakhjulet när man ska svänga. Men det funkar. Men vi har planerat på att bygga om det lite. Eller bygga om det från grunden egentligen. Så att man inte lyfter hela klumpen. Utan man har, jag tänker som en ram fram här. Kanske möjligtvis sledat här uppe eller längre ner. Det får vi se. Nu ledat den ju det vanliga fästen här inne. Som det vanliga aggregatet ska göra. Men då ska vi ha en ram fram här i så fall. Och sen en led som det kan svänga i sidled. Och sen ram bak som de här sitter på. Och själva den ramen ska gå på 3 hjul. Jag vet inte om det står med det. Något sånt. Så de har lyft bara själva gräsklipparna. Som de sitter nu. Vi ska se. De här på sidan sitter ju på varsin arm så här. Ungefär så det ska se ut, fast den här ramen i mitten ska vara smalare. Så den inte, nu ligger den på hjulen och skrapar lite. Men de lyfter liksom, så ska de göra. Och den som är längst fram nu ska sitta lite bakom de andra. För man kan få in den lite under maskinen. Så det inte blir så tungt framåt. Något sånt har jag tänkt. Och så ska den själva ramen och under ramen ska gå på hjul. Så det avlastar gräsklipparna lite. Kanske man kan svänga också. Både med en uppfälld och nedfälld. Nu går det i princip bara att köra rakt fram. Första lilla mellan, så minsta lilla man svänger. Men med en nedfälld försöker klippa så blir det som här uppe. Det bara slidar. Men det syns när jag gör det. Här. Bara svängde runt detta så går det. Slidar direkt. Det blir helt enkelt så blött, men det gör det när det är torrt också. Det går inte att komma ifrån. Just de här gräsklipparna vill ju inte riktigt gå i sidled, det är inte, ja, de ska gå rakt fram. Det är ju vanliga jävla handjagare som bara tagit bort handtagen och satt fast dem så här istället. Men, ja, kommer bli lite nytt snart. Förhoppningsvis. Jag gissar att det första klippet var ganska fullt av gräs. Där satt kameran då. Vi får se hur det blir om jag slänger med det. Det kan vara kul. Det är en gammal Stiga villa i grunden. Med original 8 hästars motor på. Och den motorn gav upp fullständigt, så då slängde vi på en 13 hästas, för när vi körde med det vanliga aggregatet slängde vi på en 13 hästas motor. Så orkade bra mycket mer, men det brände av lite remmar och så då. Det gick väldigt tungt. Men då, den här motorn var för stor för att kunna ha tanken jämte. Förut så satt ju bränsletanken här, precis jämte motorn, men det finns ju ingen chans nu. Och sen var det ju en gul kåpa över allting, och det finns inte heller någon chans nu längre. Så den ser ju inte precis ut som jag gjorde när den var ny, men det är inte meningen. Nu ska se att han använder den här. Så funkar det. Och där inne står den. Precis den på plats. Jag vet inte hur det kommer bli sen när vi bygger om den, om den blir längre eller kortare. Jag skulle gissa på att den kommer bli lite längre, eller möjligtvis som den är. Ja, det vet jag inte. Jag tror att den mittiska gräsklippan ska vara bakom sen. Vi får se, det kommer bli massa ramar. Så det kan ju hända att det blir större. Men väl, ja, så är det.
Mm.